Det är härligt med aprilväder, Robbie. Ja, fint. Filmar du? Gör du det? Ja. Filmar du inte eller? Jo, jag filmar. God morgon, god morgon, god morgon. Det är skärtorsdagen. Solen skiner och det är svinkallt. Snön har lagt sig här nu under natten. Ja, jag är klart man tror det är sant. I april. Detta hade jag inte förväntat mig. Jag åkte hem från Thailand och tänkte, ja, men det är ju ganska varmt och skönt nu när man kommer hem. Det har ju inte varit varmt och gött en enda dag typ så jag kommer hem. Men det är bara att bita ihop. För idag ska vara jäkligt roligt. Nu ska vi upp till Elmia, alltså Jönköping. På Bilsportmässan eller Custom Motor Show eller vad den heter. Och ställa ut Gula Faran. Vi ska ta med alla våra produkter upp dit. Och sälja lite och ja, med oss lite autograf... Blad. Blad, ja. Bowman. Så det är vi med oss med så vi kan skriva autografer och vi kan sälja tröjor och lite allt möjligt så här. Så det kommer bli riktigt jäkla roligt. Vi ska vara där alla dagar. Vi börjar med att filma här hemifrån nu. Vi har precis gjort i ordning 245an så att den är redo. Vi ska med oss den upp och ett släp. Och sen ska farsan köra sin Mercedes-buss med biltransporten på då och rallybilen upp. Så vi ska bara packa det sista här nu och sen är det avfärd upp mot Jönköping. Det tar ungefär 3 timmar upp dit så ja. Häng med! Hej du där! Rullade jag fram igen eller? Ja, lite. Nej, alltså den är så sjukt snygg nu! Men de här fälgarna, alltså den är så jäkla grann. Men alltså den skulle behövt sänkas lite, eller ja, typ 10 cm. I fram alltså, ärligt talat. Då har det sett optimalt ut. Och lite här bak med. Men, vi får göra det bästa situationen. Jag kanske orkar sänka den uppe, vi får se vad som händer. Jag kanske får ta en domkraft och lite verktyg. Ja, det är bara synd nu när den är så fin att man ska skita ner den. När den ska köras upp till Jönköping. Så vi får hitta någonstans att tvätta av den här uppe. Ah, det ska bli så jäkla roligt alltså. Jag är riktigt taggad. Fan, så vad kul det skulle bli. Styr och fin den nu. Ja, det är det, ja. Ja, jävla. Alltså, den är så sjukt snygg nu, bilen. Med vingen, fälgarna, färgen, alltså. Wow. Vi skulle ju bara haft 245 med liknande fälgar på. Som dragbil istället. För mässan. Oj, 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 oj. Ja, nu drar vi mot Jönköping. 3 timmar upp. Nu jävla. Det... Bilen står här till. Helvete, jag tror det var där uppe. Ja, då åker vi. Mot Jönköping, fan det är ett tungt last eller? Ja, hoppningsvis har vi mindre med oss på vägen här. Ja, det är klart vi har. Annars har det gått riktigt dåligt ju. Köpt på oss massa mer skit istället. Ja, det hade varit något. Ja, för tusan, nu rullar vi 245an. Ja. Fyrpetat upp. Med släp. Fyrpetat för gasarmotor. B21 också, den lille motorn. Ja. Det är fränt ju. Ja. Den är så jävla god. Bara ut med chokerna. Fan, den blir... Det är mycket bättre om du tar bort Bilstein-dämparna. Ja, jag satte original bak. Ja. För jag skulle ha de dämparna på rallbilen. Ja. Och det blir ju en jävla skillnad ju. Fan, är vi någonstans? Sjöbol. I Sjöbol är vi visst. Hållplats. Sjöbol. Sjöbol. Sjöbol, strax innanför Växjö. Nu har vi tagit en liten pissepaus här. Den rullar på, tickar på fint vet du. Så det är inga konstigheter, det går inte jättefort. Det är ju fyrpetad låda liksom och förgasar. Så man vill gärna inte köra i 100 km med ett släp. Då drar det ju ganska mycket bränsle av. Ja, sen får man ju bara köra i 80 med. Ja just det. Som vi håller ju. Så att det är ju
Jag glömde. Ja, du glömde det. Nej, så nu ska vi upp till Växjö och tanka bilarna på Preem, tror jag. Så, Ta något att äta kanske. Redan? Nej, det är inte för tidigt. Ja, men vi kan köpa. Nej, det är för tidigt. Kvar på. Måste fasta. Nej. Vadå? Jag får boka. Ja. Det är gamla tricket. Det plonkar in sitt home. Plonkar in sitt home. Passar skit på, man ska vara iväg hela 5 dagar. Ja. Och 98 har vi med. Det är klart det blir 98. Mm. Oh ja. Det är tack vare den där. E5 istället för E10. Exakt. Förgasarmotorn mår ju lite bättre av 98 då, ska man ju säga. Ja. Etanol och förgasare går inte så bra ihop. Nej, det är ju så. 21,44 nu. Ja. Bemannad med, får du tänka på. Ja. Det är alltid lite dyrare. Jävla gott att åka 2,45 alltså. Fy fan vad fint det är. Ska du köra en roadtrip med denna i sommar eller något? Ja. Hur mycket går det i, tror du? Ja, 50 kanske. Nu blir det bra fokus. Ja. Vad är det då? 45. 46. Välkommen till Växjö. Är det vloggen? Det är i alla fall skönt att det är ljust och fint ute nu i alla fall. Ja, jo, det är ju fördelen med april och så. Ja. Att det blir ljusare. Ja, det är sant. Det är sant. Så glöm inte in att följa Hugos kanal nu. Jag Hugo Gustafsson på YouTube. Ni gillar fart, då, får ni, då är cross perfekt för er, ja, också. Han är motocross och enduro-snubben, sån här jävla dåre. Ja, vi var ju körde go-kart i lördags, jag och Jakob Johannesson, så jag råkade ju ta varvrekordet där. Skämma goda skogatbana. Ja. Och Hugo då väl, vad låg det, femma eller något? Femma då, eller ja, när du kör. Ja. Jag var fjärde. Ja. Du får åka med, du får hänga med Robin, nu får du putta ner. Ja. Jag var inte du med. Nej, jag var inte med. För då hade ju du haft varvrekordet. Ja, det kanske. Jag ska låta er rulla. Ja. Ja. Ha det gött nu. Vi ses. Ja, ha det gott. Hej. Hej. Fan vad sjukt att han kom där helt plötsligt. Ja, precis. Ja. Jag sa att han skickade på Snapchat, men jag har inte svarat. Så tänkte jag skulle göra det. Så bara glida in här på macken. Hugo Gustafsson. HG100. Ja, en god gammal vän. Eller gammal vän, vi har inte varit henne jättelänge. Men vi har hittat på en jävla massa jävelskap tillsammans. Ja. Kan ni veta. Nu tog han igen. Ja, måste ha lite chok ibland. Tomgången är lite sådär på den här. En jävla massa jävelskap som inte är värt att visa på YouTube. Eller? Det är inte tillåtet. Det är inte tillåtet. Nej. Fint. Ja. Nej, nu kör vi vidare igen. Ja, nu är vi i Lammhult då och vi planerar väl för att ta lunch i Vrigs då. Tänker vi att det blir lagom. Oj, åker inte där. Nej. Och så växlar det i fyra. Ja, det blir för mycket nu att prata om det samtidigt. Precis. Måste ha seklar och det är mycket enklare och bara slipper man tänka så mycket. Ja. Så ja, det rullar på. Det är inte ofta man åker den här vägen. Inlandsvägen. Nej, det är nästan V4. Så det är en bussar då? Ja. 945 A-traktor. Ja. Ja. Det var ungefär det som fanns i Lammhult. Så. Ja. Man sa en skola på nu avstånd. Lämnar vi skyltarna. Ja. Man sa en skola på lite avstånd och lite så, men nästan var det inte mycket mer. Precis. Ja, mot Vrigsta. Kebabsallad. Och det är gyros. Det är gyros, ja. Välkommen till Småland. Mm. Ja, det är en lastbil bakom nu. Han legat bakom i, jag vet inte, 20-25 minuter. Han ligger slicka mittlinjen hela tiden. Och han ligger så här hos mig och försöker komma om. Vi ligger ju 80. Och han vill ju garanterat ligga i 90. Ja. Så han är ju lagom irriterad nu och kommer inte om på de här krokiga vägarna. Men. Well, well. Han får också bara köra 80 här, det är viktigt. Precis, han får också bara köra 80. Så det blir säkert några lastbilschaufförer jävligt irriterad på mig. Men jag är också lastbilschaufför, så jag vet ju det. Ja. Stressa inte, ta det lugnt. Det kommer fram ändå. Förutom när man har bråttom då. Precis, och när kör vilotiden eller körtiden börjar till slut. Ja. Då måste ni lägga på ett kol. Så är det okej. Don't tell my heart, my achy breaky heart.
I just don't think you understand. Vad fan är Elmia? Elmia skylten där. Vi ska mot Rosalund och Elmia. Har du börjat få tråkigt nu eller? Ja. Det är tråkigt. Fan står Elmia höger. Nej, lastbilar. Fan, nu kör vi fel. Fan vad drygt. Alltså vad fan kör vi ner på motorvägen igen? Åh, oh, vad drygt. Åh. Oh. Ja, ja. Du sa att du hittade ju. Ja, men varför stod det Elmia? Det var varför jag pratade med kameran en gång. Det går inte då. Nej. Ja, nej. Vi hörs när vi är framme. Ja. Mitt batteri är kvar. 1,49. Det är hur länge jag kan filma. Ja. Det är nog minnet här. Tror du? Ja. Ja. Vi slutar alla. Nej, nej. 6, 7, 3, 2. Ja, hon trodde vi skulle ställa ut den, va? Ja. 2,45, va? Ja, det är fan. Ja, riktigt så fin är den inte. Nej, men snart. Ja, han har inte gått ut ur bilen innan någon känner igen honom. Hög här runt hörnen då. Och så kan vi lasta av den. Tack. Det var bättre då där. Ja. Han har bara månat på zombies tror jag. Ja, var vi klara? Eller, ja. Klara med första lasset? Jo. Det tog inte många minuter. Så mycket att säga. Vi står och väntar just nu på att pappa ska komma. Så vi kan få upp hyllor. Så vi kan börja lasta upp alla grejerna. För det den ska väl inte se ut så här. Riktigt. Ja, det här blir ju bra. Vi är färdiga nu. Vi behöver dricka öl. Vi har ju bilen. Ja, ja. Det är ju detta. Så det är den alla är här för. Ja, precis. Skit i det här. Motorn verkar vara väldigt intressant. Jag öppnade huvudarna i... Ja, vad är det? Jag har haft den öppen i 10 minuter. Det har varit 4-5 pass framme redan och pratat. Så jag tror vi får ha huvuden öppen. Ja, konstant har det varit någon här och pratat. Även om det ser för jävligt ut här. Ja. Det blir nog bra där. Det blir nog bra. Så nu är Erik här kameramannen om ni har sett filmen från San Marino. Det är många som gillar den. Det är Erik som är geniet bakom den filmen. Han ska vara med nu i helgen så det blir jävligt kul. Jag ska spela upp en låt för dig nu, Aven. Jag får så här Roger Fågel-film, va? En egen låt har nu. Jajamensan, nu är vi färdiga, mer eller mindre. Gula faran är på plats, alla våra produkter är på plats. Vi har bilvård, vi har smörjmedel, vi har olja, vi har lite av varje. Så ja, efter ett kanonjobb av allihopa nu så har vi fått upp lite hyllor. Det är lite småplock kvar till imorgon, men har ni inget för er nu under påskhelgen får ni jättegärna komma förbi och hälsa på. Och ta ett par ord med mig och kanske handla någonting. Det har varit jättekul om ni, ja, ni kanske inte har någonting för er på söndag eller... måndag eller något liksom. Så ni är mer än varmt välkomna hit. Hur känns det, Ove? Mycket att ställa upp och sånt, men det blir bra till slut. Ja, förhoppningsvis är det mindre att plocka ner sen när vi ska dra ifrån på måndag. Så... Det är jag hoppas allt är borta. Ja, det har varit det bästa. Det var detta. Nu ser vi fram emot morgondagen. Jag vet inte vad vi har förväntat oss. Alltså, det är enligt kul på jul då. Adam Miller, han är också YouTuber, vi pratade med honom och det är ju total kaos här, sa han. Han hade ju 1,5 timmes kö sist han var på Elmia. Bara för att ta en bil med honom, så här stod folk och köade liksom. Helt otroligt. Och han har ju satsat med massa tröjor, dekaler och allting. Och han hoppas att kunna sälja allting. Så vi får se vad som händer. Jag har ingen aning. Men förhoppningsvis har vi fullt upp hela tiden. Det hade varit jäkligt kul. Ja. Nästan hela tiden, så man kan kolla lite grann vad som händer också. Ja, men vi ska försöka hinna gå runt lite också och kolla till och kolla på drifting och allt vad det som händer runt omkring.
Hoppas. Men nu drar vi till hotellet så ja, checkar väl in och sen drar vi ut och tar en liten matbit, tänker jag. Det blir bra det. Det blir bra. Vi blir hungriga. Det är någon karta där i den här eller? Alltså vi vet inte var vi ska. Vi är på någon form av folkhögskola här, men vi har ingen aning var vi ska. Bergsgården ska vi till. Nu har vi gått runt här i 10 minuter och letat. Och vi verkar komma till något mer eller mindre ödehus här, ser det ut som. På andra sidan var? Andra sidan på huset. Var du kvar där? Tungt är det med. Vi går in här, ju. Gör du det? Ja. Vi går komma in här, säger jag. Va? Vi går komma in där, säger jag. Alltså, du är ju för fan tagg, ju. Tagg? Ja. Vi provar och ser, va? Ja. Det kan ju inte stämma. Rum 11 till 12. Rum 10, då. Var är det vi? Åh, det blir riktigt tungt nu. 10, 110 har vi. Här då. Nu, de har ju fan ritat upp hur vi ska gå med. Ja, till ja. Ja, ja. Men vi gick ju fel, vi skulle gå tillbaka till bilen igen. Åh oh, fan, har vi gjort fel? Ja. Jag hoppas att det är billigt. Värt besvär. Så. Snackar vi. Oj, ja, här ska vi nog trivas, Erik. Stressigt igen, vad är nycklarna där? Nu är det frukost. Den jävla andra fallet har ju för aldrig då handloms. Vänster. Det är ju fjädring för... Ja, det är så svart du bas. Nej, jag vet inte, man har ju lappen framme. Ja, det är det. Ja. Jamma, maskinerna, du vet, den är helt sanslös. Ja. Skitsamma, kör! Ja, tack! Tack! Oj! Åh, vad var det igen? Jävla tur! Vad var det igen, va? Men vad fan tror du? Jag sa ju fan inte den. Nej, det är inte lätt. Nej! Ska man haft en bodel här framme. Det är bara en, ja det är ju ja, det är norrman som har den garanterat. De ska alltid vara bäst. Sjukt alltså. Hela motorn är utplockad. Då är det två. Nej då, det tror jag. Får lita på folket här, men nog ärlig. Nämen god morgon, god morgon, god morgon. Nu är det fredag. Redan morgon här, vi håller på att förbereda det allra sista, ska vi plocka fram lite, ja, lite dekaler och lite smått och gott. Och bara tagga igång nu inför, ja, innan de släpper på allt folk liksom. Så ja, vi får se, jag har ingen aning vad jag förväntar mig, alltså hur mycket folk som kommer komma, ingen aning. Men jag vet att lördagen är den bästa dagen, idag är det bara fredag. Så vi kanske får en lite mjukstart idag, så vi är redo inför morgondagen. Vi får se vad som händer. Jag ska påtrycka lite tröjor så här nu och... småplocka lite här, så får vi se. Äpplamor i hela fallet. Ja, mycket att göra, stressigt. Men nu är det ganska lugnt faktiskt. Ja, det var halvhetsigt igår. Och framförallt var det halvhetsigt på måndag tisdag. Hemma. Hinna först jobba och sen leverera fyllar. Och så packa grejer och sika tröjor. Då kör vi testet på första hoodien här vi ska trycka. Allt var för dåligt tryck.
Åh! Spännande detta. Nu måste man kyla ner detta ordentligt. Kan man ta en gammal katalog? Ja, det är inte riktigt kallt än, ska jag tro. Det är en liten test här, nu får vi se. Ja. Det blir bra. Fy fan vad snyggt. Kommer vi sälja i montern också? Vad heter ni då? Jag heter Lasse, jag heter Linus. Jag är på TikTok och sånt. Ja. Vad är ni från då? Det var väl onödigt? Det var onödigt, ja. Jag skulle skaka en sån här autografpenna, den var vit, så var en kula i. Och det bara skvätte, alltså färg över alla kläder. Allting helt fördärvat, verkar som. Eller kanske Powermax, sån här klädrengöring kan lösa problemet. Vi får se, rädda det här bekymret. Vi ser, alltså, nu ser man inte jättetydligt där, men allt är som vitt såhär. Nu har vi tagit bort det värsta. Ja, men nej. Ja. Inte lätt. Ja, det är full rulle alltså. Vi tänkte vi skulle gå en runda nu och kika. Ja, kika runt här på mässan. Men jag kommer knappt därifrån. Det är skitroligt. Det är många som ska ha autografer och ta foton och så här. Det känns helt overkligt alltså. Så jäkla roligt är det. Men vi tänker att vi tar oss en liten kik här runt på mässan och kollar in bilarna. Vi har inte hunnit med det än. Så ni får se lite också, ni där hemma i tv-sofforna. Ja, det är helt galet. Jäklar. Vilket puts. Lagt några timmar på den där bilen kan man säga. Turbomatar med. Dubbelturbo. Ja, helt galet. Ser inte overkligt ut. Alltså vilken bil alltså. Oj. Helt sjukt. Sen 98 har han jobbat på den här. Man förstår att det tar så lilla tid att göra en sån här bil helt på egen hand. Nu börjar vi snacka bilar, så gamla klassiker. Detta är det jag gillar. Gamla custom-bilar alltså. Gamla Opel-Rekord. Nej, det är fränt att de har bevarat de här gamla, ja, de här 80-talsbilarna, de här gamla ballåkra custom-bilarna liksom. Den såg typ ut så här 1983 såg typ ut så här. Sen var någon som ville bygga om den till A-traktor 2005. Så var någon som, nej fan, det där går inte. Bygger de om den så här. Denna bilen är fränt. Detta är ju Billy Söderins, han har ju också en YouTube-kanal. Classic Car and Restoration, någonting sånt där på YouTube. Och han hittade den här bilen, alltså den har stått i skogen i typ 40 år. Och han fick först att köpa den här bilen, köpa loss den och renovera upp den. Alltså en bil som har stått i 40 år. Men det roliga med den här bilen var att den var inte så dålig som man kan tro. Ja, nästan ingen rost alls i golvet, alltså minimalt med rostlagning. Så här ser den ut. Man ser ju att den har stått väldigt länge, men han vill ju bevara den liksom med det här gamla patinerade stuket liksom. Till och med mossan är kvar och allting. Så riktigt check och en riktigt frän motor han är också. Arlan Backström körde denna i somras i någon backtävling eller uppvisning. För övrigt Arlan Backströms gamla koffertlucka också. Ja, precis, det är perfekt. Man hamnar mitt ute i skogen så har man den där kranen som bara fiskar upp en liksom.
vilken effort de lägger ner på sina montrar. Dra hit ett vrak liksom. Eller vrak är inte, men ändå. Sjukt häftigt att de lägger ner så mycket tid och pengar och energi på detta. Brevlåda liksom. En gammal tank... vad heter det? Tankpump, ja. Tack Erik. Ja. Ja, nu är det snart slut för idag. Alltså jag är faktiskt ganska slut. Jag trodde inte det skulle vara så här påfrestande som det har varit. Men det har varit sjukt jäkla roligt. Det har varit fullt upp hela tiden. Jag vill gå på toa en gång på hela dagen. Jag har inte ätit någonting på hela dagen. Det är kanske inte jättebra. Knappt nu dricka heller. Jag vet inte vad jag har gjort. Det har varit så mycket folk och så mycket autografer och sålt så jäkla mycket. Det har varit så jäkla kul alltså. Helt sjukt. Jag har fan inte kunnat förvänta mig detta. Så det är... Det är helt galet. Det är ju alla som vet vem jag är. De har ju redan träffat mig nu då. Så jag tänker att imorgon kommer inte komma någon alls. Men de säger att det kommer komma mycket, mycket mer folk imorgon. Så ja, vi får se. Men nu ska jag få bort och prova en jäkligt frän simulator här. Får vi se vem som är snabbast av mig och Robin. Ja. Vad tror du Robin? Ja, jag hoppas att det är jag. Men... Han brukar ju alltid göra det när liksom innan vi har kört in oss. Så brukar han alltid lyckas först. Ja, eller så låter jag Robin köra eller lyckas först. Bäst. Då kan jag ju, då ser jag hur han kör, då kan jag ju härma honom. Ja. Fast jag gör lite bättre, då vinner jag. Ja. Ja. Du lär dig vad jag gör för fel och sen så hoppar du över dem. Ja. Ja. Så, ja. Så här är det ju. Här är det ju. Kör en drift in där uppe. Ja. Ja. Och alla kör en Lamborghini Huracan GT3. Så får du slåss mot eliten här nu. Ja, det är ju... Du har ju både rallyåkare och STCC-förare. Och... Ja, det är inte lätt om man inte kan bana. Robin, du kan bana. Ja, men det... det kommer. Det får du köra först. Ja, men då kan jag lära mig bana. Ja, vilken grej alltså. Jäklar. Stay away from curbs. Det är jobbigt, det är ju typ. Ja, det är jävligt tungstyrt. Ja, det är kåkskruv. Ja, det är jävligt tungstyrt där. Är det? Ja. Kör utan servo. Putta fan muskelservo, men du vet hur det var. Detta är jag det. Jag har ju övat på det. Nej, vad fan gör du? Fan. Helvete. Fan. Jag är fan nervös, bara kolla. Vi försöker slå varvrekordet där nu, Robin. Kom igen, Robin. Nu tar du det. Hur kändes det där då? Jävligt svårt. Ja. Det är riktigt tungstyrt och riktigt svårtrampat på att bromsa. Liksom. Så det är väldigt svårt att få känsla. Liksom, ja. Men hur jag alltid har kört liksom med bilar och allt sånt, så ja. Vi får se hur det går för dig nu. Ja, jag kan köra nu. Stänger ju ner nu. Va? Att de ska stänga ner nu? Ja, ja. Ja, ja. Hinner det? Ja. Ja, low time pressure. Stay clear of the curbs. Men du får min kartläsare. Ja. Jag kan,
ändå ha kalla däck med. Du måste värma upp dem ett tag. Måste ha mig dojen. Det gick bättre och bättre, men det var inte lätt om att hitta. Nej, det kan jag förstå. Du hade dig som kartläser. Ja. Nej, men det... Man behöver några varv i den, sen kommer man nog in i den. Ja, lite justeringar. Ja. Ratten och lite sånt hade jag velat ha. Men... det är bra känsla i den. Det är ja. Ett abrupt slut. Strömmen gick. Ja. Men är ni säkra på... Ingen annan som har reagerat på ratten att det var så trögstyr? Nej. Är det inte det? Nej. Och det har varit racingförare och kört och... Ja. Jag tror inte att det kan... Det är helt sinnessjukt. Ja, STCC-förare och dina SM-kombatanter i rally har också varit här och kört. Ingen har klagat på att det har varit trögt. Så kommer de här två? Ja, båda säger samma sak. Ja, jag körde utan servo i Anderslöv. Då borde du vara varm då, barn. Ja, och känner du jävligt gött när man går upp på backen. Så känner man ja. Att man var på väg upp liksom. Så ja, det var jävligt häftigt. Ja. Riktigt häftigt. Kul. Fick vara med skorna men så kände man ju verkligen känslan i pedalerna. Ja. Ja, det har varit jävligt. Skulle kan du köra eller? Ja. Eller rallycross. Ja, men bara det rally, liksom, eller så. Eller rallycross. Vi kan åka Höljes. Ja. Ja, men det var sjukt häftig känsla i den. Ja. Så det tar ni en körning. Just det, när man bara kör ut i depån, bara känner man hur det hela den bara rör sig bak och bara Ja, precis. Ja, riktigt häftigt. Han får vi får hem och plugga Laguna Seca nu. Eller så får jag komma ner med en ring så får ni köra. Ja, ja det är något. Vi ses sen. Ja, det gör det. Vad säger du? Ja, de säger det. Alltså det var att de sa att det var ett STCC-förare och alla, ingen har klagat på att det var tungstyrt. Kan inte köra, hör jag. Nej. Jag vet inte hur du ska känna. Ja, jag vet inte, liksom... Om de körde långlopp säger vi, 24 timmar sådär, så de sitter i bilen i 2 timmar. Mm. Alltså det, armarna har varit helt slut efter liksom... De har ju tappat ratten och kört rätt ut i... Ja, precis. Ja. Får man en sladd så tappar man ratten, för man orkar inte hålla emot. Yes! Jajamän, då var ju dag 1 slut här på Elmia. Och som sagt, jag är ganska mör just nu. Det har varit full rull hela dagen. Det har varit folk hela tiden. Jag har fortfarande hunnit äta någonting. Jag har varit på toa en gång som sagt. Så ja, det är man lite trött. Men det har varit så jäkla, jäkla roligt. Jäkla vilken succé, måste jag säga. Jag hade inte förväntat mig detta alls. Vi har ju sålt hur mycket som helst. Och ja, alltså det är svårt. En kund var så bara kom nästa liksom, så bara mata på så här och skriva autografer till alla och foton och allting, så ja, stort tack alla som kom hit och vill ha en autograf eller ta ett foto eller köpa någonting. Det har varit jättekul att se och träffa er. Nu ska vi bara hem och vila på hotellet, redigera denna filmen och ta nya tag imorgon. Men det tar vi en annan film. Så stort tack för att ni har kollat och glöm inte att prenumerera nu på kanalen och lägg gärna en kommentar om ni gillar. Stort tack för att ni har kollat. Glöm inte att gilla en like. Stort tack för att ni har kollat. Glöm inte att lägga en like om ni gillade filmen. Tryck gärna på prenumerera om ni vill se mer här från Elmia. Så ses vi nästa gång. Så det märker jag ganska trött nu, men ja. Ha det bäst. Hej!